På torget kan man kjøpe eplen for 12 kroner. Tegne en funksjon for hørkostnaden y beror av vikten x. Så mallen igjen her, y er like med kx er dermed m. Og k ser vi her redan, hvor mye koster per kilo, det det 12. M, du betaler ingen ekstra, det det 0. När du betalar till exempel plastpåsar eller någonting sånt, då måste du betala extra. Då M är inte lika med 0, men just nu betalar du inget extra som är vanligt på torget. Affären betalar plastpåse. Så har vi I är lika med KX är ju, K är ju 12X. Då är vi klara. Är kostnaden proportionell mot vikten? Ja. Varför det? M är lika med 0 eller den går igenom origo. Men jag föredrar att mina elever förklarar M är lika med 0. Därför då vet alla att den går igenom origo. Men M är lika med 0, det vill säga, det kan vara det bästa. Det vill säga, linjen eller funktionen går igenom origo.